Vad i helsike är det för fel, va? Jag har ju läst i tidningen och sett till och med på tv att tanten spelar fotboll nu för tiden. Och jag blir alldeles tokig till stan. Vad tror ni? Tror kanske ska börja på boxas också eller börja på rösta i vardag eller sådär eller va? Herregud, inte undra på att det är åt helsike. De såg ju så starkt ut så jag tror de skulle kunna brotta ner mig och göra in mig eller någonting. Helsike, ni måste ju hålla på och ge gubbskrälla till stan. Ni kan ju inte släppa iväg kvinnan och låta dem hålla på hur de vill. Det är ju förbannat.